Välkommen till Kristinas värld. En till. Andas till. Och på utandningen slut dina ögon. Och verkligen sjunk in i dig själv. Och börja med att känna kroppen. Kanske rulla huvudet lite sida till sida. Chakra Balance Dance har jag utvecklat själv. Jättebra sätt att öppna upp, att komma i kontakt med sina känslor. Också att övervinna rädslor och så vidare. Så det här är ett fantastiskt sätt att våga göra mycket, mycket mer av mig själv och mitt liv. Många tycker det är kul att gå ut, men går du ut på en traditionell vanlig klubb är det oftast alkohol involverat. Det blir ofta lite spel för galleriet, folk är kanske inte riktigt sig själv. Men på det här sättet och när man möts, och många människor som verkligen älskar att dansa, och man möts i de här forumen, de här rummen, wow alltså, det knockar allt, 10 000%. Och stanna upp, ta ett djupt andetag, kör ni från hela fötterna och släpp in dig! Dansen är som en, kan bli som en drag, som någonting som jag mår ohyggligt bra av. Jag tycker om att röra mig till musik. Och kanske bara snudda vid tanken på en vision igen. Tänker du verkligen ge hjärnet för att förverkliga den? Yeah! Alltså det, jag kan lite grann småfnittra inombords och tycka vad sjutton är det hon håller på med. Det är jättevackert. Och de som verkligen tycker om det här, de får jättegärna tycka om det hur mycket de vill, men jag landar inte riktigt i det här. Men det är flummigt, flumflum. Flumflum, ja, det är det. Ja, visst är det flumflum. Det är lite flummigt för mig också. Ja, men man ska ge allt en chans. Jag kände faktiskt inte heller någonting, ja. Men det var rätt häftigt att du gjorde det. Det var liksom sådana stickande pulsering, bara kör igenom hela kroppen. Oj.